Att vara eller icke vara, det är frågan. Ja, jag ska inte ge mig på att tolka Shakespeare. Det är nog bäst så för både er och sällskapet här. Men idag är det på dagen 400 år sedan, ja, den största dramatikern av alla får vi nog säga, William Shakespeare, dog. Och vi tänkte hylla honom nu med Stina Ekblad och med Ronny Svensson. Men först ska ni få titta på när delar av den svenska skådespelareliten tolkar Hamlet. Att vara eller inte vara, det är frågan. Mån ädlare att lida och fördraga ett bittert ödesdygn och pilar, eller? Att ta till vapen mot ett hav av kval och göra slut på dem ens. Att dö, att sova. Intet vidare. Och veta att ut i sömnen domna hjärtekvalen. Och alla dessa tusentals av plågor som är köttets arvedel. Det vore en nåd att stilla bedja om. Att dö. Att sova. Att sova. Kanske också drömma. Se där det ligger knuten. Vilka drömmar får vi dödens sömn? När stoftets tunga skrud vi kastat av, det tål att tänka på. Den tanken skapar vårt hela långa levernes elände. Ty vem fördrog i tidens spe och gissel, förtryckets vrånghet, övermodets hån? Olycklig kärlekskval, tröga lagar och ämbetsmännens högfärd. Vem tålde livet? Om man kunde göra sig kvitt allt detta med en tum stål. Vem gick och släpade i svett och möda under levnadsoket? Om fasan ej för något efter döden. Det oupptäckta landet, varifrån man inte återvänder, skrämde viljan. Att hellre bära våra vanda plågor än fly till andra, de vi inte känner. Så gör oss samvetet och ynkryggar alla. Så går beslutsamhetens friska hy i eftertankens kranka blekhet över. Och företag av märg och eftertryck vid denna tanke slinta ur sin bana och mista namnet handling. Ja, det var två mäktiga minuter, måste jag säga. Eller hur? Ja, verkligen. Det är väldigt, väldigt bra. Ja, mm. det måste jag säga. Och du avslutade fint där, Stina. Alltså, det känns som att det är någonting med skådespelare och Shakespeare. Det händer någonting där. Det är så att ni går i spinn på något sätt varenda gång. Du har ju spelat Shakespeare själv flera gånger, bland annat Stormen hyfsat nyligen på Dramaten. Vad är det som händer med er när ni får liksom ett Shakespeare-manus i händerna? Språket aktiverar oss. Språket är så fysiskt. Det innehåller så mycket kraft, så mycket energi. Det är vackert, det är intelligent, det är spännande. Men det är också helt enkelt väldigt fysiskt. Mm. Så den där känslan av att hela kroppen och rösten aktiveras i otroliga berättelser som handlar om människans tillvaro och människans tankar, känslovarande. Man kan ju inte vara... liksom neutral inför det. Nej, men nu vill jag inte att du liksom graderar jämfört med andra dramatiker och så, men är det det som är kanske skillnaden då? Om du får ett manus från en annan författare eller dramatiker, att kroppen inte sätts igång på samma sätt, så att säga, eller? Shakespeare är helt unik. Ja. Vi har Bach och vi har Rembrandt och vi har Shakespeare. Och man kan leva ett helt liv bara med de tre. Mm. Det är klart att det är underbart att det finns alla möjliga andra också. Mm. Men det är helt unikt. Denna förmåga att i språket, i orden, förmedla en mänsklig erfarenhet och en mänsklig närvaro som inte bara handlar om det intellektuella utan också själva liksom det,
fysiska signalsystemet i människan, den tycker jag nog är helt unik. Ja, det låter fantastiskt när du pratar om det. Och Ronny, du som har bedömt Stina och många andra skådespelare genom åren när de just har satt tänderna i kanske Shakespeare. På duken framförallt. Ja, på duken framförallt. Men jag fick just hylla Stina, hon nästan, jag vet inte om hon ville prata om det. Jag hyllade henne för en scen som satt fast i mig från gamla Kaninmannen. Och det var många år sedan Stina, men jag sa den sitter fast liksom den scenen. Därför att hon är naken fysiskt och psykiskt där och går in så där, och det är sån där så jag får lite, det är inte mycket hår här, nej, men det räcker ändå. Ja, men känn det som Stina pratar om det här med, tycker du också att det plockar fram något extra hos skådisar alltså, när det händer någonting med Shakespeare? Shakespeare ligger till grunden, det är ju hela den moderna dramaturgin, alltså det han berättar om, han pratar om kärlek och hat och svek och det är ju ond, bråd, död och allt det här som alla, alltså jag tänkte på så här, såna kvinnor som Lady Macbeth, och du har ju Desdemona, de här. Jag bara tänker, det gick ju igång igår när vi bara pratade om att skulle vara med. Alla de här gamla film noir med femme fatale-kvinnorna i de här gamla, alltså Lauren Bacall, alla de här. Det är klart att det är Shakespeares kvinnor, och särskilt de här starka kvinnorna som det handlar om, och kvinnor som de kan vara både hjärtliga också. Du menar alltså att avtryck liksom även spilt över på annan dramatik, så att säga. Och ändå skrev Shakespeare en tid när kvinnor inte fick stå på scenen. Nej. Och det har jag ju tänkt på ofta. Tänk om det hade varit så. Tänk om han hade levt en tid när detta var tillåtet. Vilka fantastiska roller han då skulle ha skrivit. Också för mogna kvinnor. Ja. För nu var det ju pojkar som spelade de här flickrollerna. Just det. Och det, men det är också lite roligt hur han leker med könsrollerna. Ja, oja. Liksom. Men sen är det väl också som jag känner, alltså, det som du är inne på, det här, det är kärlek och det är död och det är liksom, hur ska man komma fram till kärleken, och kärleken är omöjlig. Alltså, det är ju liksom tidlösa problem också på något sätt, som han ibland tar väldigt dramatiska lösningar på något han sätt. Han är en otroligt bra historieberättare, det är också därför han fungerar bra på film. Men det är klart att jag upplever att han är verkligen för att det är teatern han skriver för. Jag känner ju det. Han skriver liksom för människan i helfigur. För människorna som möts i helfigur i en berättelse. Och just det här språket som man verkligen kan ge sig hän och njuta av, töja på, tänja sig i. Det har ju ingen annan, och det kan man ägna sig åt kanske lite mera specifikt på en scenen på film. Mm. Men Ronny, om vi tänker på, du får välja ett par filmer som du vill lyfta upp som faktiskt är Shakespeare-pjäser. Ja, eller, alltså, från början. Jag gav ju högsta betyg till Baz Luhrmann som gjorde Moulin Rouge också. Han gjorde ju med en ung DiCaprio och Claire Danes, gjorde han ju Romeo och Julia fantastiskt, och i den miljön där i Mexico City där. Ja, Cardigans och filmmusik bland annat. Alltså, och det är ju en, alltså den filmen och hela den Romeo och Julia-storyn. Det är väl något av det absolut mest. Ja, den är fantastisk. Alltså, det här med den oförlösta kärleken, att inte få varandra, liksom, det är fantastiskt det som... Och nådde en ny generation säkerligen dessutom, också. Va? Så att, och den filmen är ju så fantastisk också därför att han användes ju verkligen av Shakespeares text. Och det funkar det också väldigt bra, för vi pratade just lite innan att tyvärr funkar inte Macbeth med Fassbender så bra som var likadant. Alltså, men det här blir så livfullt och jag tror att det är temat där. Och det, den är men det är också fina skådespelare, en fin regissör som får det att leva i stunden, och det är ju det alltid. Mm. Det är det handlar om alltid på teatern och film. Men sen så kanske vi ska titta lite på det som är väldigt roligt, är ju, många tänkte inte på det, men den älskade Disney-barnfilmen Lejonkungen. Va? Som är Hamlet i djungeln. Alltså. Jaha. Med den här lilla pojken, och där alltså brodern mördar, ser till att döda pappan och tar plats bredvid mamman. Och han blir förvisad. Och det är ju helt makalöst häftigt. Alltså att man sitter och helt plötsligt kommer på att... Men vänta lite nu. Brodersmordet. Det är fasen Hamlet vi sitter och kollar på. Ja, det har jag faktiskt aldrig tänkt på. Men det var när du säger det så. Så att, vad intressant. Den genomsyrar ju allting. Ja. Liksom. Men Stina då, finns det någon roll som du skulle vilja sätta tänderna i som du inte har gjort än så länge i några av Shakespeares verk? Jag tycker ju att det är roligt att man nu för tiden utan större problem också som kvinna får sätta tänderna i de stora manliga rollerna. Mm. För som jag sa, just Shakespeare skrev i den tid när det bara kunde, när enbart män stod på scenen. Och vår tid klarar ju av att med friska ögon se till exempel Marie Göransson som Kung Lear, Helena Bergström som Hamlet. Och det finns flera av de här stora liksom saftiga manliga rollerna som mycket väl kan gestaltas av kvinnor. Mm.
Rickard den andre, som är en pjäs som sällan spelas i Sverige. Jag har faktiskt aldrig sett den här. Den tycker jag skulle vara roligt att göra. Ja. Hör nu Dramaten, ledningen här. De vet redan. Ja. Ja, jag kan tänka mig det. Ja, Ronny, finns det något som du liksom känner så här, det där skulle jag vilja se en film av? Har du tänkt på det? Ja, de har ju filmats allting. Jag efterforskar lite. Per Olins fina resa till Melonia, alltså Dunderklump. Det är ju stormen. Ja. Mm. Och sådär, det görs ju hela tiden. Ja. De här 10 orsaker att hata dig, en sån här ungdomsfilm med Heath Ledger, han är stor. Det är ju Så tuktar sin arbiga. Mm. Och så finns det de här gamla musikalerna som också är väldigt roliga. Just apropå Så tuktar sin arbiga, Kiss Me Kate. Kiss Me Kate, ja. Och så West Side Story. Och West Side Story. Mm. Återigen, Romeo och Julia. Det är ju den, alltså för mig är det ju den... Och den tycker jag kan se hela tiden. Va? De här, Du kan ju se sådana saker, alltså, du kastar bara ur mig här, men... Du kan se en actionrulle framgångsrik som Snabba Cash. Kan du se helt plötsligt mitt i en kärlekshistoria med två som inte får varandra. Ja. Då tänker man ju på Romeo och Julia hela tiden. Ja, nej, men det är kanske det som är ett av de stora avtrycken också. Att det spiller över också på mycket annan dramatik och mycket annan film. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit och uppmärksammade den största dramatikern av dem alla. Ja. Och Stina, just nu, du får berätta att du spelar Utvandrarna just nu, va? Det är inte... Det är inte Shakespeare. Nej, men det är Vilhelm Moberg däremot. Det är väl värt att kolla på det också. Mm. Tack snälla för att du kom hit. Tack. Tack snälla Ronny också för att du kom hit.